Med det så är vi också redo att blåsa igång. Varmt välkomna till Helsingborg Arena. Helsingborg Ystad är igång. Oj, ja, som sagt, man konstrar inte till saker och ting. Helsingborg behövde. Oj, fin räddning också. Även om det inte var det hårdaste skottet i gången från Andersson, men fin parad utav kraft. Och då är det helt plötsligt 1-6. Och då bjuder man på ny kontring. Kan man trycka här? Det gör man. Så går man runt på utsidan och så kommer den första räddningen från Johannesson. Ja, ett avstämt skott. Ja, fint instick på linjen och vilken fin räddning från Kraft. Hänger liksom med vänsterarmen och bara väntar på att den där ska komma. Och så hinner inte Johannesson nu vara med på den därefter. Ja, nu får man lite mer stäm i anfallsspelet och Holmen med sitt andra. Ja, inspel på linjen. Ja, den här gången så lyckas han fånga den. Kallstrup Honré. Ja, då kommer skottet utifrån och det är ett bra skott. Då är man tillbaka. Det är lika läge igen. Prickad i det där läget men ändå står i vägen. Kan ta slut och är fint upp i första. Andersson nu. Ja, så limmar han den med högerhanden i det här läget. Venfält och omställning på det. Och nu rinner det på. Från höger sidan och bara utnyttja det. Fint inspel på linjen. Ja visst. Nygren, ja, hoppar upp och trycker in sitt tredje för dagen. Får man en liten egen chans här då. Kan ta slut, ny räddning och räddning två gånger om ifrån Erik Venfält. Holmen. Oj, vad fint gjort. Riktigt fint gjort utav Kasper Holmen. Ja, bra gjort. Inspel på linjen och räddningen ifrån Johannesson. Andersson, tiden tickar på här. Det går lite för långsamt, men Andersson viker in den. Bollen måste vinnas och då kommer skottet och räddningen! Räddningen Johannesson! 10 sekunder för ett lika läge. Holmen går. Holmen på genombrott och så limmar han den. Det ser ut så i alla fall. Här kommer Holmen. Skjuter en bra bit över och det blir seger för Ystad. Man håller undan till slut och vinner med uddamålet 26-27.